Sedan tidigare är det känt att barn som överlevt cancer har mindre chans att få barn som vuxna. I en studie av amerikanska forskare har det nu kommit siffror på exakt hur mycket svårare. Bara hälften av männen hade fått barn vid 45 års ålder jämfört med 70% av kvinnorna. Det här rapporterar Dagens Nyheter. Problemen kommer med starka cancerläkemedel och strålbehandlingar och vissa mediciner påverkar fertiliteten mer än andra. Samtidigt är det generellt fler läkemedel som påverkar män negativt. Studien har publicerats i tidskriften Lancet Oncology och undersökte 11 000 personer som överlevt barncancer samt 4 000 av deras syskon. Det är klart att vi vill ha så skonsamma behandlingar som möjligt. Men tyvärr är det så att det som står till buds idag är brett. Det är ungefär som att skjuta med hagelbössan när vi helt stället skulle vilja ha en tryckskyttegevär. Att vi träffar med hagelbössan, träffar vi det som vi vill träffa med, vi träffar en massa andra som vi inte vill träffa också tyvärr.